Ekosystemtjänster är ganska nytt för mig. Jag fick inte veta om det på skolan, utan det fick jag veta om av en kompis faktiskt som går högskola. Det var som direkt att jag snappade upp det. Jag tyckte det lät jätteintressant och jag har aldrig tänkt på det innan ens. Jag heter Rasmus Gabrielsson. Jag är 19 år. Bor i Luleå och Boden. Har gått en treårig skogligt gymnasium. Mitt examensarbete var inriktat mot vattenvård. I somras så arbetade jag i de här skogarna med ringbarkning. Björkar till granar och se till att andra lövträd som hägg och rönn att de gynnades. Jag gjorde lite gläntor och jag gjorde lite stråk. Jag ringbarkade här för att gynna den vitryggade hackspetten. Skapa död ved så att hackspetten får födoplatser. Biologisk mångfald och fungerande ekosystem är grunden för ekosystemtjänsterna. Skogens reglering av vattenflöden, rening av luften, liksom förebyggande av ras och erosion är tre viktiga reglerande ekosystemtjänster. Skogen påverkar hur och hur mycket vatten som rinner från skogsmarken ut i sjöar och vattendrag. En stor del av nederbörden fastnar i trädens kronor och avdunstar sedan tillbaka till atmosfären. Dessutom suger trädens rötter upp mycket vatten ur marken. Trädens rötter gör också marken motståndskraftigare mot vattnets påverkan och motverkar ras och erosion. Allt detta är reglerande funktioner som motverkar följderna av nederbörden. Skogen har också en roll i regleringen av mängden vatten som kan bilda mark- och grundvatten. Det är viktigt för vårt dricksvatten men också för fisk och annat liv i vattendrag och sjöar. Dessutom är vattentillgången i skogen avgörande för skogens förmåga att växa och skapa biomassa. Kolets kretslopp innebär att det genom fotosyntesen vandrar från luften till träden och marken, lagras där i många år tills det frigörs i form av koldioxid igen när träden dör och förmultnar eller används som bränsle. Jag står här omringad av tusentals kvadratmeter av renlav. Och renlaven är en väldigt viktig del av renskötseln. Det är renens huvudföda. Och senare vintrar har vi sett hur smältningen av isen, det blir som lager av is ovanpå renlaven och då hittar inte renarna åt renlaven. Och det medför att man måste stödmata dem med annat. Och så kan man ju säga att renskötarna har märkt av klimatförändringar ganska tydligt. Vår användning av fossila bränslen som kol och olja de senaste seklen har tillfört luften mer koldioxid än vad som förts bort från atmosfären. Eftersom koldioxid är en växthusgas ökar nu temperaturen gradvis på jorden. Den svenska skogen har under lång tid haft en högre tillväxt än det som avverkas eller bryts ner naturligt. Det betyder att skogen suger i sig stora mängder koldioxid och på så sätt binder in en stor mängd kol från atmosfären. Om man dessutom ersätter fossila bränslen som olja och kol med produkter från skogens biomassa minskar man dessutom tillförseln av nytt kol till atmosfären. Det här sammantaget gör att den svenska skogen har en reglerande och motverkande effekt. Jag tror att skogen har en väldigt viktig del i kampen mot klimatförändringar. Man tar vara av det som man tar ut ur skogen. Man bygger hus, man binder kolet i byggnader. Liksom. För de kan ju stå där flera hundra år med kol. Förutom att skapa det syre i atmosfären som vi behöver när vi andas har skogen dessutom en stor betydelse som luftrenare. När luften passerar genom trädens kronor sker det en filtrering. Luftföroreningar som kolväten, svavel, kväve och partiklar fastnar då i trädens kronor. Särskilt i och i närheten av urbana miljöer som tätortsnära skogar är denna process mycket viktig. Genom att lära oss mer om skogens ekosystemtjänster förstår vi vilken ovärderlig betydelse skogen har för vår existens.